imperium. Får jag ställa en fråga till dig? Du har nämnt ett par gånger och det är Torvalla. Mm. Vi har under det här året hört Torvalla då och då. Olika skälen vet man mycket väl. Det är gymmet och det är de besökande och så vidare. Mm. Och då undrar jag, hur ser prognosen ut för året då och hur kommer det att se ut för Torvalla? Kommer man att hämta hem någonting eller är det, eller hur är det? Prognosen är väl att det kommer att förvärras något. Ja, ja. Det man gör är ju att titta på hur ska man hantera det. Det som har varit olyckligt under hösten är att man har fått ha stängt barnbassängen för att den har behövt renoveras. Så det tappar man ju jättemycket besökare på naturligtvis. Och det gick ju inte att välja att göra något annat. Det var ju bara att göra det. Men det man ju arbetar med är ju att dels håller vi på att titta på avtalet med den här gymleverantören som är där. Kan det skrivas på ett annat sätt så att det inte är lika beroende av hur många besökare de har? För det är det som är konsekvensen för vår del. Mm. Och vad kan vi göra för att öka antalet besökare i simhallen? Mm. Och även andra delar av verksamheten där. Maria, nu får du hjälpa till om det. Mm. Sen, men sen är det ju också så att de tappar intäkter på grund av nolltaxan såklart och istiderna där. Och sen har ju såväl Hanveden som Torvalla har ju ganska höga krav på sig att ha ishallen öppet mycket mer än vad man har haft tidigare. Och även om man får betala för det så är ju energiförbrukningen gigantiskt mycket större än vad intäkterna är. Så att det är kostsamt. Mm. Har jag sammanfattat det rätt då? Ja. Är barnavdelningen är öppen eller är den fortfarande stängd? Den är stängd i någon vecka till, tror jag. Men det blev lite försenat. Det är hela renoveringsarbetet. Okej. Okay. Ja. Så liksom vatten gör att det luckrar. Ja. Mm. Men man tittar, man gör ett ordentligt arbete där för att se vad kan vi göra för att öka intäkterna. Och egentligen då? Nolltaxan gäller ju nu från och med 1 juli. Så att det här, det är lite spännande att se också hur mycket det kommer att påverka. Och det är kanske också lite svårt att direkt avgöra. Vi kommer ju jämföra sig om hur det såg ut tidigare år och liksom bilda som uppfattning. Men det är också en del i prognosen att vi kommer inte kunna få in de intäkter vi fick förra året och sådär. Så det ligger med i tanken där. Tack så mycket.